Ekipagen har nu 100 meter kvar till start. Utifrån 5 Jens Elegans, innanför den 4 Rowena Crown. Längre ut i banan även 8 Iolite. 5 Jens. Diskvalificera häst nummer 9 Ligonita Inge Wouters. Diskvalificera häst nummer 9. 5 Jens Elegans, 8 Iolite utvändigt där bakom 4 Rowena Crown. Med det som fjärde, 1 Gripen SS. Upp till 500 km, tiden 12,2. 5 Jens Elegans, utvändigt 8 Iolite, där bakom 4 Rowena Crown, 1 Gripen SS, på innan även 3 Charming Evy Sisu. I andra spår 2 That's Soberano, i tredje hänger 7 Bear My Prince. Tredje ytter 10 Sanita. Med i klungan 11 Colby Fancy, där bakom även 12 Jula Lukash. Fortsatt bra fart på tillställningen, 1 km tid med 5 Jens Elegans i ledningen, 1.15. Delande 5 Jens Elegans sällskap av 8 Iolite, paret bakom 4 Rowena Crown, 2 That's Soberano som i sin tur följs av 10 Sanita. På innan 1 Gripen SS, 3 Charming Evy Sisu, lägger ner i andra 11 Colmy Fancy, 12 Jula Dukesh. Ut på långsidan med 5 Jens Elegance främst. Då kommer attacken från 2 That's Soberano. Är på gång via tredje med i ledarryggen 4 Rowena Crown. Med ett halvvarv till mål man är in i svängen 5 Jens Elegans. Här kommer 2 That's Soberano. Tredje 4 Rowena Crown. En bit ut i banan även 10 Sanita. 2 That's Soberano är ny ledare. Lämnar 5 Jens Elegans en bit bakom. Lucka finns till 4 Rowena Crown, 10 Sanita, 2 That's Soberano, där hundringen kvar till mål. 10 Sanita försöker längre ut i banan, dock en bit fram till ledande 2 That's Soberano. Resultat lopp 8, segern till 2 That's Soberano, Sun Öjstrand. 2-4 Rowena Crown, 3-10 Sanita, ordningsföljden 2-4 och 10. Segertiden 16,6, Sun Öjstrand tränare och körsven. Äger tillsammans med Erik och Britt-Marie, där Bengt-Göran Lagerstig Ljungby som har fått upp That's Soberano 9 år efter Superani Ricora till. Kvällens åttonde lopp här på ringstravet går till
That's Soberano med tränare och körsvän Sune Öjstrand.